Ju mer vindenergi och solenergi man har på nätet så desto instabilare blir det. Och då måste vi ha någon sätt att stabilisera upp det här. Och då är en lagring av elektrisk energi. Jag var lite förvånad över att det gick så bra att tillsätta syre till batteriet. Så det var väl kanske, man kan kalla det för eureka då, men sen är nästa steg ganska uppenbart. Att man kan använda det här för att återställa elektrodbalans och elektrolyt. Det har gått ett par år sedan Dag Noreus och hans doktorand Yang Chen gjorde sin upptäckt i labbet som innebär väsentligt mycket längre livslängd för ett batteri. Now we have new technology, so we fill oxygen to it. We can extend the cycle life of nickel-metal hydride battery to like 60 to 100 years. So yeah, very, very long time. Yeah, you don't need to change your battery. MINH eller hydridbatterier används i allt från eltandborstar till elbilar. Och till exempel i stora batterilösningar för att sol- och vindkraftproduktion, som ju varierar beroende på tillgången till vind och sol, ska kunna skickas ut i jämn fart på elnätet. Lång livslängd är väldigt bra i vissa tillämpningar här, för att det är ju den energi som lagras i batteriet, kapaciteten, gånger cykellivslängden. Det är den som är viktig. Hur mycket energi kan vi liksom, under batteriets livslängd kan vi få liksom gå igenom det här batteriet? Hydridbatterier innebär en förhållandevis enkel batterikemi där vattenmolekyler flyttar väteatomer från den ena elektroden till den andra under upp- och urladdning. Laddbara batterier är egentligen kaotiska system. Och varje liten störning då förstör batteriet, att det spårar ur. Och hemligheten med laddbara batterier, det är att försöka kartlägga så mycket som möjligt de här störningarna och hitta något motmedel mot dem. Laddningsbara batterier ska ju laddas upp och laddas ur. Det innebär att alla kemiska reaktioner i batteriet måste vara reversibla, omvändbara. Inte bara huvudreaktionen, utan också bireaktioner, icke önskvärda så kallade parasitreaktioner, måste också kunna gå i båda riktningarna. Annars försämras effekten och batteriet åldras. Att vi kom på det var att vi ville titta på gasreaktionerna i batteriet. Vi har ju huvudreaktionerna som sker via elektrolyten då, men så har vi bireaktioner i batteriet. När batteriet blir fulladdat till exempel, då utvecklas syrgas. Och då förstod vi att om vi då kan tillsätta syrgas till det här utan att man gör under överladdning då kan man återställa balansen. Och sen får man tillbaka ungefär hälften av elektrolyten. Och tillsätter man sedan lite väte i batteriet i gasfas, då får man tillbaka hela elektrolyten. Och elektrolytuttorkningen, det är det som dödar batteriet. Så nu kan vi motverka liksom huvudorsaken till att batteriet inte fungerar. Idag arbetar Yang Chen på batteritillverkaren Nilar AB i Gävle som lanserar produkter som utnyttjar tekniken. We will release a prototype soon. So for the new model, we will have a hole here where we can fill oxygen. So we plug the oxygen filling tube here, so oxygen can spread fast into the pack. I de tillämpningar där man laddar ut batteriet mycket och djupt då, och samtidigt har många laddningscykler, där är liksom den här metoden då som bäst.